Varsågod och stå upp. Ja. Vi ska be för Jonathan. Så alla som vill vara med och be är välkomna fram. Ni står på platsen, får ni gärna steg ut era händer, så vi be för honom. Så det är bra. Jag ser fram tillsammans. Halleluja. Vi tackar Jesus för namnet. Jesus, jag ber i ditt namn, Jesus, som han ska berätta för oss ditt ord, Jesus. Och din vilja, Jesus. Vi ska bli, Jesus, i ditt namn. Kom, heliga Ande, med din kraft över honom. Med din heliga Ande, Jesus. Vi välkomnar dig, Jesus, just nu. Kom, heliga Ande, med din kraft, med din kärlek, i Jesus namn. Vi välkomnar dig, Jesus namn. Jesus namn. Amen. Fader Jesu namn, så tackar vi för din underbara kärlek som är utgjuten i Jonathans hjärta, Fader. Så fylla honom återigen, Fader. Ditt perspektiv, Jesus, dina tankar, Fader. Dina känslor, Jesus. Gud, bara fylla honom denna stund, Fader. Med ditt hjärta, Fader. Med din närhet, Fader. Med din glädje, Jesus. Med allt vad du är, Fader. Gud, jag bara ber för en öppen himmel denna stund, Fader. Vi får ta del av dig, Fader. Vi får längta efter dig, Jesus. Där du får vidröra oss återigen, Fader. Fyll oss denna stund, Jesus, med allt vad du är, Fader. I Jesu namn får vi öppna våra hjärtan, Fader. Halleluja, Fader. Amen. Wow. Mottag, alltså. Ni vet hur man ber. Det är farligt att be för predikanten så här innan. Alltså. Det riskerar att bli en smorpredikan nu. Det är... Wow, fantastiskt. Sjukt kul att vara här. Tack Kalle för inbjudan. Tack John för att jag får vara här. Sjukt kul att få hänga med. En del av er känner jag igen. En del av er kan känna mig. Jag var med Micke när han var predika för. Micke, det kan ha varit oktober, november. Någon gång då. Det är sjukt kul att få här. Jag hade planerat att Micke den fixade till oss natten. Jag hade planerat värsta grejen. Att ropa på min assistent Micke Joffs. Be han gå hem till ett glas vatten till mig. Hjälpa mig lite här, men han var så snabb. Ska jag hålla den högt? Hör ni mig? Okej, nära. Idag har jag tänkt predika om sanningen om dig. Och i första brevet kapitel 6 snackar lite om Guds vapenrustning. Och en av de här grejerna i vapenrustningen är trons sköld. Och tro är liksom... Vi kyrkan är vi förstår tro. Tro är inte bara så, men jag tror att imorgon kanske det blir bra väder. Tro är på något sätt en djupare övertygelse. Det är någonting jag vet att jag vet. Jag är övertygad om, jag har satt min tillit till. Jag tror någonting, jag tror på någon. Vi har på något sätt förstått det här. Därför att tro påverkar hur jag ser världen. Tro påverkar hur jag känner, hur jag mår. En jättelöjlig story. Kalle noterar här att jag är den skäggiga snubben. En gång i tiden var jag inte skäggig. Men jag tänkte säga, jag skulle vilja spara lite skägg. Så jag var i en process att jag ska sluta raka mig så jag började spara. Och det såg lite så halvlurvigt ut, inte jättebra, lite så smått hemlöst, även om det finns lite såna vibes kvar. Och jag gick då bibelskola. Och min polare som jag bodde med, han tyckte inte det var nice. Han tyckte inte det var snyggt. Han sa, Jonathan, du ska inte ha skägg, du ska raka bort det här är inte bra. Och jag var så här, men vad snackar du om? Det här är skitsnyggt. Det är massor i skolan också som säger att det här är snyggt. Jag får komplimanger hela tiden om det här skägget. Och han var så här, jag hänger med dig hela tiden. Jag har aldrig hört någon ge dig en komplimang i skägg så här. När hände det här? Och då tänkte jag så här, men i morse när vi satt i skolan, då var det en person som satt framför oss i raden. Och så vände den sig om till mig och sa, Jonathan, wow, titta ditt skägg. Och jag liksom sa, men tack, yes, jag vet, tack så mycket. Och han bara, men Jonathan, noterade du inte att personen la ingen värdering i ditt skägg? Han bara påpekade att det var ett skägg.
Men eftersom i mig fanns det en tro, det fanns en övertygelse att mitt skägg var snyggt, det var nice. Så fort någon påpekade att jag hade ett skägg, bara var kopplingen direkt så här, tack för komplimangen. Du tycker att mitt skägg är snyggt för du påpekade det. Och det är en löjlig bild, löjlig liknelse. Poängen är, det du och jag tror om oss själva, om andra, om Gud, om världen, det blir en hel liksom, läns som vi ser och tar emot information och känslor igenom. Okej? Till exempel så här, julafton. Hur många här älskar julafton? Ja, vi är några stycken. Alltså jag älskar julafton. Och speciellt när jag var liten. Vet, kvällen innan julafton, jag kunde typ aldrig sova. Nu vet jag den här känslan. Imorgon är det julafton. Imorgon får jag presenter. Imorgon ska vi käka julskinka eller spela spel eller kolla på kavlar. Ingen aning vad ni gör. Men man så taggad i känslan. Vaknar upp på morgonen och bara någonting känns annorlunda i luften. Eller hur? Julafton känns inte som en annan dag. Det här är ju inte för att det finns någon slags julafton-ande i luften. Eller det är någon så här magisk kraft som är så, nu känner vi julafton. Den här känslan finns i mig för att i mig finns det en tro och en övertygelse om idag kommer bli en bra dag. Idag kommer bli en kul dag. Idag kommer någonting bra hända. Det finns en hoppfullhet. Det finns en tro och en övertygelse som säger idag kommer bli en bra dag. Och den tron påverkar hela min känsla för den här dagen. Julafton är inte magisk utan min tro påverkar de här grejerna. Grejen är fienden kallas för lögnens fader. Så fienden han kommer få stjäla, han kommer få slakta, han kommer få döda. Fienden kommer för att göra negativa saker. Han kommer för att lura oss, han kommer med lögn. Saker som inte är sanna. Om nu Gud har gett oss tron som en sköld, vad händer om vi då råkar tro på de här lögnerna fienden säger? Då ger vi helt plötsligt fienden tillåtelse att påverka hur vi ser världen, hur vi känner om världen och hur vi mår. Vi ger alltså fienden tillåtelse att skjuta på oss. Vi ger fienden tillåtelse att påverka oss hur vi känner. Jesus säger i Matteus 28 att jag har fått all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör folk till lärjungar. Om Jesus har all makt, okej, är ni bra på matte? Om Jesus har 100% av makten, hur många procent har fienden? 0. Enkelt, bra matte, kom igen, jag visste att ni kunde det här. Fienden har ingen makt, visst fienden har lite kraft, fienden kan göra saker, men han har ingen makt, han har ingen auktoritet, han har ingen tillåtelse att göra saker om inte vi ger han den tillåtelsen. Okej? Grejen med tro är att det inte bara är en sån här psykologisk grej. Tro inte bara som jag sa, det här psykologiska att jag tror och hoppas att det kommer bli bra och det känns bra. Tro är också någonting andligt. Bibeln är full av tro. Till exempel, vi behöver tro på Gud för att kunna bli frälsta. Det är inte så att det är stort på korset, puff, så blir alla automatiskt frälsta. Nej, vi måste sätta vår tro till honom för att tro är som en kanal som gör att vi tillåter Gud. Och vi liksom tillåter frälsningens kraft, frälsningens liksom verk att komma till oss. Till exempel, vi kan se Efesierbrevet citerar i lagen så står det så här: hedra din far och din mor för att det ska gå dig väl och du ska leva länge på jorden. Att hedra dina föräldrar, på något sätt tro och heder blir som en slags kanal för liv. Det kanske låter jättekrångligt där. Vi kan ta ett annat bibelställe. Matteus 10, vers 41 så står det så här att den som tar emot en profet därför att det är en profet, han ska få en profets lön. Alltså om jag tror om en person, om jag tror så här, men John är en smord profet och Guds man. Då finns, amen, då finns det som en kanal i det andra, inte bara psykologiskt, som andligt finns det en kanal som jag kan ta emot från John som om han verkligen var en profet. Om jag tänker så här, men John han är en bonde, han är en nu är mycket han har lärt mig så det bonde som negativt. Om jag säger att John inte är en Guds man, alltså John han är en osmord person, då är det jag kommer ta emot från honom. Senare står det till exempel så här: den som tar emot en rättfärdig man därför att det är en rättfärdig, han ska få en rättfärdig mans lön. Alltså det vi tror om människor, det vi hedrar hos människor, finns det en andlig kanal som gör att vi kan ta emot saker. Till exempel hedrar du personen bredvid dig som det här är en snäll kompis, det här är en schysst polare. Ja, då kommer du få skörda som att det är en schysst polare. Men om du däremot hedrar personen bredvid dig så säger wow, det här är en person smord av Gud. Det här är en Guds man, en Guds kvinna, en Guds ande på den här personen. Den här personen kan bota sjuka, resa upp döda. Har vi den här tron och den här heden gentemot personen bredvid oss, då kanske ditt nästa mirakel kommer komma från inte mig eller Kalle eller Jan, utan personen som sitter bredvid dig. Därför det vi tror och det vi hedrar hos andra människor,
blir som en kanal i det andliga för att ta emot. Låter det konstigt? Låter det bra? Det finns faktiskt i Markus, bara för att jag vill bara snabbt lägga en grund för det här med tro. Det finns ett ställe i Markus evangelium när Jesus går till en stad och det står så här: han kunde inte göra någon kraftgärning där utom att bota några få genom att lägga händerna på dem. Han var förundrad över deras otro. Alltså när Jesus var i sin hemstad, de tänkte så här: men vi vet vem det är. Det står så här att är inte det där snickaren, Marias son, bror till Jakob och Josef och Judas och Simon? Bor inte hans systrar här hos oss? Och Jesus sa att en profet föraktas inte utom i sin hemstad, sin släkt och sin egen familj. Alltså de tänkte så, men Jesus, vi känner dig, vi har sett dig växa upp, du har sprungit här och lekt i kvarteren, vi känner dina syskon. Du är bara en vanlig människa. Det var den enda tron de hade om honom, vilket gjorde att det var det enda de kunde ta emot. Grejen är, vad händer då om vi tror på vad fienden säger om oss? Vad händer om vi börjar köpa fiendens lögner? Om vi sätter vår heder och tilltro till vad fienden säger om oss när det gäller lögner, negativa grejer? Vi ger han kraft. Vi ger han makt. Vi ger han tillåtelse att begränsa våra liv. Att hålla oss tillbaka. Att stå i vägen för det Gud vill göra. Och ikväll vill jag verkligen fokusera på några lögner som dels jag har sett fienden mata mig med. Men något som jag också bara ser är så vanligt i Sverige, i svensk kultur. I hur fienden har vissa lögner han bara köttar med. En av de vanligaste lögnerna som jag själv har fått jobba med och som jag har sett, det är lögnen om att du och jag, trots att vi har tagit emot Jesus, vi fortfarande är syndare och dåliga människor. Och om för att vi ska kunna bli duktiga kristna, då måste vi känna skam när vi är fel, vi måste känna fördömelse. Och genom skam och fördömelse, men då kan vi bli duktiga kristna. Det här är en av de största lögnerna fienden pumpar ut. Och om du känner nu så här att, ja men vadå? Ska jag inte må dåligt om jag gör fel? Eller så ska jag inte... Det är klart, jag säger inte så här, gör massa fel och det ska kännas nice. Det är inte det jag säger. Men grejen med skam och fördömelse, skam säger så här: du har gjort någonting fel, därför är du fel. Och visst, det här kanske var sant innan vi tog emot Jesus. Innan vi tog emot Jesus, ja men då var vi syndare. Hade vi stulit, då var vi en tjuv. Hade vi ljugit, var vi en lögnare. Men när vi tog emot Jesus hände någonting nytt. Vi fick ett nytt hjärta. Vi bytte plats med honom. Han hängde på korset. Jag slipper hänga på korset. Han betalade priset. Han tog mitt straff. Och jag ses nu som rättfärdig. Problemet är ofta att ibland lyssnar vi inte bara på vad Guds ord säger, utan vi tar så mycket från vår egen kultur. Till exempel i Sverige är det så vanligt just det här med skam att det är vanligt bland barnuppfostran. Jag är ingen förälder, även om jag kanske ser gammal ut, jag har ingen barn, jag är ingen förälder. Jag har 0 erfarenhet av barnuppfostran. Jag har några syskon som är yngre än mig, men jag är ingen person som kan prata med barn. Alltså det är inte min grej, det är min styrka. Men någonting jag ser i Sverige, det är så ofta hur Sveriges sociala kulturen här liksom, det är lite läskigt att gå på stan. Man är så här, man vill helst inte bli sedd, man vill hålla sig tillbaka, vara som alla andra, inte sticka ut. Problemet då är att barn tänker inte så. Barn, de bara köttar på, de är så här, hej, här är jag. De är kissnödiga, de skriker, mamma, jag vill gå på toa, jag vill hem. De skämmer ut sina föräldrar på så affärerna. Ett exempel, jag var på Eleganten en gång. Och då var det en liten unge som liksom så här gick fram till de här mobilerna. Och ni vet, de sitter i så sladdar och tar bort dem, då går någon larm. Så en unge höll på där, drog i någon sladden gick ut och började pipa massa. Så morsan springer dit och bara så här, ser att det här händer. Hon tycker det är skitpinsamt. Hon tycker att den här ungen skämmer bort mig, det här är jättejobbigt. Så det hon gör är att hon börjar så skälla på ungen, bara, vad gör du? Vad håller du på med? Vad har du gjort? Som att så här, på något sätt verkar helt oförstående, bara på något sätt så här, rent emotionellt distansera sig från den här ungen. Bara, vad har du gjort? Vad har du gjort för fel? Se här vad du har gjort. Ungen liksom så här, fattar ingenting. Så förlåt. Så här. Och så liksom gick de iväg. Därför att på något sätt i svensk kultur, alla föräldrar är verkligen inte så här. Men det finns lite i vår kultur den här. Vi har gjort någonting fel. Och då tror vi att den som är kanske vår förälder, eller om det är Gud eller en lärare, personer som har auktoritet över oss, så tänker vi att nu kommer de distansera sig från oss. Personen vill inte ha med våran röra att göra.
och de på något sätt skäms över oss. Och nu är det vårt jobb, när vi har gjort något fel, att gå och må dåligt i lite så här, någon timme eller någon dag. Och sen kan vi känna, den här känslan vill jag ta igen. Så nu skärper jag till mig, nu ska jag bli duktig och så gör jag om det. Problemet med det här sättet är, det är så obibliskt. Det är inte så Gud gör alls. Gud har tagit all vår skam. Gud distanserar sig inte från oss när vi gör fel. Jesus säger själv till kvinnan som var otrogen med äktenskapsbryterskan. När Jesus säger att låt den som utan synd kasta första stenen. Han säger till henne så här, inte heller jag dömer dig. Gå nu och synda inte mer. Jesus själv förlåter henne därför att straff helgar inte. Straff gör inte att du blir en bättre människa. Men förlåtelse gör. När vi förstår den förlåtelse vi har fått, det är det som faktiskt kan leda oss vidare. Till exempel, ni vet storyn. Jesus går på vattnet. Jesus kommer till lärjungarna i båten. Petrus säger så här, om det är du Jesus, låt mig komma. Och Petrus börjar ta lite steg. Han går ut mot Jesus. Och sen börjar han se på vattnet och säger, what? Det är jättestormigt. Det här är omöjligt. Jag kan inte gå på vatten. Och så börjar han sjunka. Och att Petrus sjunker är inget positivt. Det är negativt. Det var en fail av Petrus. Han misslyckades. Man kanske inte skulle kalla att det var synd. Men det var ett misslyckande av Petrus. Vad gör Jesus? Det första Jesus gör är, han räcker upp handen. Det första Jesus gör, räcker upp handen. Han lyfter upp Petrus. När han har lyft upp Petrus, och Petrus är liksom uppdragen ur den situationen, då säger Jesus, varför tvivlade du? Varför hade du otro? Jesus distanserade sig inte, sa, lät Petrus simma omkring där i vattnet, liksom så här, vad håller du på med? Liksom, kom tillbaka när du har lite tro. Skärp till dig. Eller så här, simma omkring där tills du på bättre tankar. Direkt. Jesus går in i röran. Situationen Petrus har satt sig i. Han upprättar honom, drar upp honom. Och sen från en plats av upprättelse, ingen skam, ingen fördömelse, inget straff. På den platsen av upprättelse säger han, Petrus, varför tvivlar du? Så Gud är inte rädd för våran röra. För skam säger, du har gjort någonting fel, därför är det fel. Skam är ett uttalande om vår identitet. Problemet är, om du och jag bygger vår liksom helgelse, bygger vår grund för att vi vill bli bra kristna. Vår motivation är, jag är en sån dålig människa. Om jag skärper till mig nu, ja, men då kanske jag blir bra. Liksom. Problemet med de här grejerna är att det bygger på en lögn. Och Bibeln säger själv att hus som byggs på sand, alltså saker som inte byggs på sanning, på en stabil grund, det kommer inte funka, det kommer fallera. Ett dåligt träd kan inte bära bra frukt. Lögn kan inte producera bra saker. Skam kan inte producera helgelse. Men okej, så om vi nu syndar, om jag nu kast på att be, kast på att läsa Bibeln, jag är feg, vågar inte be för sjuka, om jag gör dumma grejer, vad ska jag göra? Ska jag bara säga, yay, vad kul att synda, vad kul. Det är klart vi inte ska vara så, utan vad säger Guds ord egentligen? Vad säger ordet om helgelse och om vilka vi är? Jag vet inte hur många av er som känner till det här bibelordet i Johannes 16, där det står att den helige ande överbevisar oss om synd, rättfärdighet och dom. Har någon av er hört det här bibelordet? Det är jag. Okej, killen som har läst teologi kan det. Okej, det finns, vi kan läsa det. Johannes 16, vers 8-11. Och när han kommer, alltså den helige ande, så ska han överbevisa världen om synd och rättfärdighet och dom. Okej, vi pausar där. När jag läste de här grejerna för första gången, jag tänkte så, okej, den helige ande, när jag får den helige ande, då kommer han berätta för mig när jag syndar. Han kommer säga så här, dålig Jonathan, skäms på dig, du är dålig. Alltså han berättar för mig om synd. Han berättar för mig om rättfärdighet, att så här, nu missade du målet, nu levde du inte rättfärdigt, nu var du dålig. Och om dom, han kommer berätta för mig, skärper du inte till dig nu, då finns det en dom för dig. Så här läste jag, uppvuxen i en pingstkyrka. Det kanske säger en del om mig. Nej men, jag älskar pingst, halleluja. Nej men, jag växte upp i kyrkan. Men när jag läste det här bibelordet tänkte jag bara så här, jag är illa ute. Grejen är den här, låt mig läsa klart. Så att när han kommer, hela andra ska övervisa världen om synd, rättfärdighet och dom. Så står det så här, om synd, ty de tror inte på mig. Om rättfärdighet,
Ty jag går till Fadern och ni ser mig inte längre. Om dom, ty denna världens första är dömd. Alltså, synden den helige Ande upplyser människor om är ifall man inte tror på Gud. Om vi inte tror på Jesus, ja men då behövs den helige Ande komma. Men om du är här ikväll och du inte är frälst, då ber vi att den helige Ande ska komma och bara berätta för dig att hej, du behöver en frälsare. Du behöver förlåtelse. Alla människor har gjort fel, vi har syndat, vi har blivit skilda från Gud. Vi behöver att den helige Ande kommer till oss och säger att vi har gjort fel. Men vad är lösningen på vår synd? Lösningen på vår synd är inte att jag skärper till mig, läser Bibeln, ber, börjar gå i kyrkan, ger tionde. Lösningen på min synd är tro på Jesus. Bara tro på Jesus kan göra mig rättfärdig. Inget annat medel kan göra mig ren, rättfärdig, hel, helgad, smord. Inget annat än tro på Jesus. Så den helige Andes jobb, den enda synden han upplyser om är om vi inte tror på Jesus. Och vad står det här? Han ska upplysa om rättfärdighet. Varför? Jo, det står för att Jesus går till Fadern och vi ser honom inte längre. Jesus är ju en bild på rättfärdighet. Jesus är perfektion. Jesus är liksom rättfärdighet personifierad. Rättfärdighet i köttet. Eftersom Jesus inte är här fysiskt ikväll behöver vi den helige Ande som kan visa oss vem Jesus är och hur rättfärdig han är. Varför? Därför att när Jesus stod på korset och när vi tog emot honom bytte vi plats med han. Han tog min synd, min skam och jag fick hans rättfärdighet. Så jag behöver den helige Ande att påminna mig, Jonathan, du är rättfärdig som Jesus. Du har Kristi rättfärdighet. Därför jag har inte Jesus framför mig fysiskt. Jag kan se honom, se hur han lever och förstå, wow, jag är som han. Utan den helige Ande behöver påminna mig om, jag är rättfärdig. Så när jag faller, när jag gör dåliga saker, när jag dumma grejer, då behöver den helige Ande som kommer till mig säga, Jonathan, du är bättre än så här. Jonathan, du är inte en syndare. Jonathan, du är rättfärdig. Du är fri från det här. Du är bättre än det här. Du älskar att be. Du älskar att läsa Bibeln. Du är modig. Du är stark. Du är smart. Jag behöver en hel ande som säger de här grejerna till mig. Så jag kan leva ut det Jesus har kallat mig till. Ett annat bibelord som jag också misstolkat så galet mycket. Jakobs brev. Ni som läser ordet vet att Romarbrevet är ofta känt för så här, det snälla brevet. Det är så här, nåd, du behöver inte göra någonting. Det är bara nåd, det är nåd. Och sen kommer det till Jakobs brev och så är det så här, tro utan gärningar är död. Man tänker så oj, det här Jakobs brevet. Det är bara Kalle som vågar läsa Jakobs brev här inne. Det är lite det tunga brevet. Men i Jakobs brevet, kapitel 1, vers 22-26 så står det så här. Var ordets görare, inte bara dess hörare. Annars bedrar ni er själva. Om någon är ordets hörare och inte dess görare, liknar han en man som betraktar sitt ansikte i en spegel. Och när han har sett sig själv i den så går han sin väg och glömmer genast hur han såg ut. Okej, så när jag läste den här biten, jag tänkte så här, okej. Så det finns en spegel, jag tittar in i den här spegeln och jag ser, jag är en syndare, jag är dålig, jag ber för lite, jag ger för lite pengar till kyrkan, jag berättar inte om Jesus. Jag ser spegel, ser så här, jag behöver fixa hår, eller någonting är fel, något behöver rättas till. Och sen när jag tittar bort från den här spegeln, då glömmer jag bort att jag behövde skärpa till mig. Och på grund av att jag glömde bort hur dålig jag var och glömde bort att skärpa till mig, då blir jag bara en hörare av ordet och inte en görare. Är det någon mer än jag som hade lite den här bilden av det här bibelordet? Okej, tack Gud, det var bara jag som tänkte så. Det är klart. Ja, det är bra. Då har vi 2. Tack bror. Men vi läser vidare vad det faktiskt står i det här ordet. Så vi läste att den som tittar in i en spegel, glömmer bort hur han ser ut, han är en hörare, inte en görare. Så står det så här. Den som däremot blickar in i frihetens fullkomliga lag och blir kvar i den och inte är en glömsk hörare utan en verklig görare, han blir salig i sin gärning. Om någon menar sig tjäna Gud men inte tygla sin tunga utan bedra sitt hjärta, så hans gudstjänst ingenting värd. Okej, så Bibeln på något sätt så här clarifies. Bibeln förtydligar. Den här spegeln du tittar in i är inte bara en reflektion av dina gärningar. Du tittar in i frihetens fullkomliga lag. Vi tittar in i evangelium. Vi tittar in i det nya förbundet. Vi tittar in i Jesus. Och när vi ser i den här spegeln så ser jag Jesus. Och jag förstår att det Jesus har gjort på korset har inte bara gjort att jag har blivit förlåten, att jag blir inte straffad, jag kommer ändå komma till himlen. Det Jesus gjorde på korset har gjort mig rättfärdig. Inget av mina egna gärningar
Men på grund av att jag satt min tro på Jesus har min natur blivit förändrad. Jag är en ny skapelse, jag är rättfärdig. Guds ande bor med, jag är tempel för den helige ande. Så jag behöver titta in i Jesus. Jag behöver se på Jesus. Jag behöver se på Jesus som en spegel. Och jag förstår att wow, jag är rättfärdig. Jag är som Jesus när det gäller rättfärdighet. Jag är som Jesus när det gäller smörjelse. Jag är som Jesus när det gäller kraft, under och tecken. Inte för att jag är duktig i mig själv, men på grund av vad han har gjort på korset. Och jag älskar det här. Det står så här, att om någon menar sig tjäna Gud men inte tygla sin tunga utan bedra sitt hjärta. Alltså det finns någonting i att tala ut de här sanningarna. Att tala ut att hej, jag är rättfärdig. Jag är en Guds man, jag är en Guds kvinna. Jag är älskad, jag är sedd. Jag är smord av Gud. Jag kan lägga händerna på de sjuka och kan bli friska. Jag bär på väckelseande, jag bär på liv, jag bär på hopp. Jag bär på lösningar av människors problem. Jag bär på kreativitet, jag är sportig, jag är smart. Jag ska förvandla politiken, jag ska förvandla mottagare, jag ska förvandla min familj. De här grejerna behöver vi bära på. Vi behöver tala ut de här grejerna. För talar vi inte ut det, då kommer vi inte tro på det. Tror vi inte på det, det är då vi släpper in fienden att begränsa oss. Och det är då vi tänker att men jag läser inte min bibel så mycket så jag är en ganska dålig kristen. Eller jag ber för lite. Eller jag är så dålig. Så grejen är, vår motivation att inte synda är och jag är rädd att bli en dålig människa. Vår motivation att inte synda är vi är alldeles för bra för synd. Tänk dig själv, tänk dig att du är en miljonär och hur mycket pengar som helst. Du äger finaste lyan, värsta så här, herrgården. Och så är du ute på gatan och så här, du sover på gatan, du tvättar i vattenpölar eller du liksom snattar godis för att få mat. Skulle jag se dig, om jag säger att John skulle vara den här rika snubben och han har råd att käka på liksom värsta restaurangen och så snattar han godis för detta. Jag hade ju inte tänkt säga John, du är en hemsk människa. Jag hade tänkt säga John, du har råd att köpa vad du vill. Allt du behöver har du tillgång till. Du har tillgång till fräsch dusch. Du har tillgång till värsta restaurangen. Du har tillgång till värsta herrgården. Och så bor du på gatan. Det är inte för att du är en hemsk dålig människa du sover på gatan. Då har man inte fattat vad du har tillgång till. Synd är bara substitut. Alltså det är på något sätt utbyten. Det är dåliga kopior på vad Gud redan har gett oss. Allt du behöver, Gud vill att du ska må bra. Gud vill att du ska vara glad. Gud vill att du ska, alltså allt du behöver finns hos Gud. Han har lösningar på att möta alla dina behov, allt du behöver på sätt som inte är synd. Så om du och jag gör grejer som inte är synd, det är inte för att men jag varit visst inte riktigt frälst eller jag är kanske lite så halvfrälst eller jag är visst inte rättfärdig eller jag är en syndare. Om du och jag gör saker som är synd, det är för att vi har inte fattat den äkta liksom kopian som Gud har för oss. Det är äkta grejen. För synd är bara en dålig kopia. Det är sämre saker. Det är en standard som vi är så mycket över. Så om du brottas med saker som är synd, som är fel, dåliga vanor. Det är inte för att du inte är riktigt frälst. Det är bara för att vi har inte fattat vilka vi egentligen är och vad vi egentligen har tillgång till. Och grejen är den här. Säg att jag ber dåligt då. Att jag ber alldeles för lite. Om min motivation är så här, men jag är en sån dålig bedjare, jag ska skärpa till mig. Vad händer om jag skärper till mig och sen ber jag bra i 3 veckor? Säg att jag ber en kvart varje dag. Så ber en kvart varje dag i 3 veckor. Så, wow, nu har jag bett jättebra. Om jag byggde min motivation, hela mitt böneliv är byggt på att jag är en dålig bedjare som ska skärpa till mig. När jag då har bett bra i 3 veckor, hela grunden för min motivation är borta. För skam funkar bara vid regelbundna återfall. Skam kan bara göra dig bättre om du regelbundet faller och misslyckas. För skam lever på lögnen av att du egentligen innerst inne är dålig. Eller du innerst inne är dålig. Och för att det ska funka, då måste du leva upp till det och regelbundet falla och misslyckas. Skam kan inte producera gudomlig helgelse. Skam kan inte producera bra resultat i ditt liv. För skam är lögn. Om du tycker att det här kanske inte är helt sant, det jag säger, vad blir Guds ord? Glad you asked. Okej, vi går till andra Korinthierbrevet. Kapitel 3, vers 17-18. Herren är anden. Och det Herrens ande är där i frihet. Och vi alla som är avtäckt ansikte, lyssna nu, vi skådar Herrens härlighet som i en spegel. Vi förvandlas till en och samma bild. Från härlighet till härlighet. Det sker genom Herren ande. Ännu en gång. När vi ser på Jesus, då är det som att vi ser oss i en spegel.
Inte för att vi själva har varit så duktiga, men det han har gjort på korset. Så jag kan se på Jesus. Och jag kan se exakt så som Gud ser på Jesus. Det är så Gud ser på mig. Exakt så som Fadern ser på Jesus. När Jesus gick på jorden och Fadern sa att det här är min son, den älskade, och honom är min glädje. Samma sak säger Gud, Fadern, om oss här ikväll. Inte för att vi själva har varit duktiga, men för att vi har bytt plats med Jesus. Så när vi ser på Jesus, när den helige Ande påminner oss om rättfärdighet, vem Jesus är, då kan vi förstå, wow, så här ser Gud Fadern på mig. Så här är jag innerst inne i min natur. Jag kanske inte lever upp till den standarden än, men genom att jag tyglar min tunga, genom att jag börjar tala ut det, genom att jag börjar tro på det, därför att tro tillåter kraft att fungera, flöda genom mig. Genom att jag sätter min tro till, okej, men jag litar på Jesus. Gud, du har sagt att jag är rättfärdig. Jag kanske inte ser frukten av det idag, men jag tror på ditt ord mer än mina omständigheter. Då kan faktiskt frukt och resultat få ske. 1 Johannes 4:17 säger, i detta har kärleken nått sitt mål hos oss. Att vi är frimodiga på domens dag. Tänk dig själv. Tänk dig du ska till en domstol. Tänk dig John här, han har kört för fort. Han ska till domstolen och bli dömd. Och han är frimodig. Han går in och han är glad. Han jublar. Jag ska till domstolen idag. Det är en ganska konstig grej, eller hur? Men du och jag, på den yttersta dagen när Gud ska döma mänskligheten. Du och jag kan frimodigt gå inför Gud där. 100% av nåd. Han har betalat priset. Så här gode Fadern att han gav sin enfödde son. Att vara en som tror på honom inte ska gå under till mig i mitt liv. Wow. Alltså vi måste tro på Guds ord mer än omständigheter. Och det är lite kul liksom så här. Ibland är vi superbra på att bara lita på Guds ord. Till exempel, säg att det skulle komma in en person här som inte tror på Jesus. Och sen skulle den under mötet bara få uppleva Jesus och bara, wow, jag vill tro på Jesus. Kalle skulle leda den här personen i frälsningsbön. Personen säger, wow, jag omvänder mig från min synd, nu vill jag tro på Jesus. Då skulle det vara ganska konstigt om John bara säger, jag hoppas personen kommer till himlen när den dör. Eller så här, jag hoppas personen blir frälst nu. Vi skulle ha sagt, va? John, om en person tror på Jesus då är den frälst. Så här, det är inget snack om saken. Personen kommer komma till himlen när den dör. Så det är inget snack om saken. Det är självklarhet. Ingen av oss har varit i himlen. Ingen av oss har sett hur det ser ut. Ingen av oss har liksom dött och kommit tillbaka och kan berätta att jo, men du kommer komma till himlen när du dör. Det är helt blind tro. Men det är en självklarhet för oss. För vi bara, det står i Bibeln. Tro på Jesus så blir du frälst. Och vi är grymt bra på att lita på Gud i den här aspekten. Frågan är vi lika bra på att lita på Gud? Och tar vi det lika självklart när Gud säger, du är rättfärdig. Du är smord. Du kan be för sjuka. Du kan förvandla din stad. När Gud säger de här sakerna om det, är vi lika snabba att verkligen tro och lita på vad Gud säger med en omständigheter. Alltså vi behöver tro inte med våra huvuden, utan med en djup övertygelse om att vi är rättfärdiga. Vi behöver tro på sanningen. För om vi inte tror på sanningen, då har vi ingen försvar mot fiendens pilar. Jag tror verkligen att Gud är här ikväll. Och han vill bara komma och tala sanning in i våra liv. Han vill ta bort lögner vi tror på. Han vill bara stoppa fiendens makt i våra liv som vi har gett honom. Och jag tror verkligen att Gud vill komma och tala nya namn. Skulle jag kunna få lite piano-grejer eller något? Så det låter lite så här smord och andlig. Man går in för landning, så det är viktigt. Det ska poängen komma här. Om du har din bibel kan du jättegärna få hänga med. Bibel eller mobil, allt funkar, allt okej. Vi ska till Romarbrevet. Kapitel 4, vers 17-21. Då står det så här. Så står det skrivet. Till fader för många folk har jag satt dig. Alltså det här är Gud som säger till Abraham. Eller till Abraham faktiskt. Och det är han, inför Gud som han trodde på. Honom som gör de döda levande och kallar på det som inte är som om det vore till. Där allt hopp var ute, trodde och hoppades han att han skulle bli fader till många folk som det var sagt. Så talrika ska dina efterkommande bli. Han sviktade inte i tro då han tänkte på att hans egen kropp saknade livskraft. Han var omkring 100 år
och att Saras moderliv var dött. Han tvivlade inte i otro på Guds löfte, utan blev istället starkare i tron och gav Gud äran. Han var övertygad om att vad Gud hade lovat, det var han också mäktig att hålla. Det här var så Romarbrevet 4, 17-21. Om du inte känner till den här storyn, det fanns en kille i Bibeln som hette Abraham. Snubben är känd i sitt sammanhang för att inte ha några barn. Killens identitet är den barnlösa stackaren. Han, på den här kulturen, när han levde för kanske typ 3-4 tusen år sedan, då var det jätteviktigt att ha ett barn. Du kunde lämna över ditt arv. Din identitet satt i att du var en pappa som kunde bära din familj vidare. Abraham hade inga barn. Helt barnlös. Han var 100 år. Hur många vet, man kan inte få barn när man är 100 år. Du är för gammal för att få barn när du är 100 år. Men vad händer? Gud kommer till Abraham och säger så här: du ska inte heta Abraham längre, du ska heta Abraham. Abraham betydde fader till många folk. Och vad gör Abraham? Han köper den. Han tar emot det. Okej. Och han går runt, och när han presenterar sig för folk så säger han så här: hej, jag är Abraham. Jag är fader till många folk. Det folk måste tänka så här: nej, du är den barnlösa stackaren. Du är killen det är synd om. Du är 100-åringen som inte har barn. Du är den som har misslyckats. Du är den som har failat. Men Gud kommer till honom för att Gud vet vem Abraham egentligen är. Han ser hans hjärta, vem Gud har skapat honom till att vara, vem Gud har tänkt att han ska vara. Och han säger så här: din omständighet kanske säger att du är den barnlösa stackaren. Men sanningen är att du är Abraham. Du är fader till många folk. Och Abraham trodde det, och han köpte det, och han talade ut det innan det hade skett. Därför det står här att Gud kallar på det som inte är som om det vore till. Gud kommer till dig och säger så att du är rättfärdig, du är smord, du är Guds man, du är Guds kvinna, du är modig, du är ledare, du är en förebild, du bär på kraft, du kan höra Guds röst, du kan profetera, du är en bedjare, du är bibelkunnig. Gud kommer att mata de här sanningarna, statements av identitet över dig och mig. Och vi kanske tycker, men min omständighet säger inte det. Men det spelar ingen roll, för Gud vet vem du egentligen är. Han vet vad han kallar dig till. Och han kommer ge dig ett nytt namn innan du lever. För Guds rike är upp och ner. I Guds rike har vi tillåtelse att säga saker om oss själva innan vi lever. Därför att vi börjar med att ta emot det. Jag tar emot Guds förlåtelse och rättfärdighet. Och sen börjar jag leva ut i den. Gud säger inte åt oss: lev duktigt rättfärdigt och sen blir du rättfärdig. Utan vi tar först emot någonting gratis av nåd, sen lever vi ut det. Samma med Petrus. Petrus var killen med bokstavskombinationen. Han är killen som inte kan sitta still. Han är killen som hugger öron av romerska soldater. Killen är galen. Jag skulle inte ens hade jag varit en församlingsledare, hade inte låtit Petrus i den cellgruppen ens. Så instabil är Petrus. Vad är Jesus? Jesus kommer till Petrus och säger så här: du ska heta Petrus. Han heter Simon innan. Du ska heta Petrus. Det betyder klippan. På den här klippan ska jag bygga min församling. Alltså du Petrus, jag känner dig, du är stabil. Du är en kyrkoledare. Du är en gudsman, du är stabil. Och på samma sätt vill Gud bara komma och tala sådana här sanningar över oss. Vi alla bara stänger våra ögon. Och så gör vi så här. Vi frågar Gud i vårt hjärta så här: Gud, är det någon lögn jag tror på mig själv? Är det någon lögn av alla saker jag tror på mig själv? Är det något av det här som är en lögn? Bara en grej som du ikväll vill att vi ska göra bort med. Och jag kommer inte peka ut någon eller be någon komma upp här eller säga något. Men om du bara känner att du har fått en grej, bara för att jag ska hålla lite koll på vad du upplever, kan du bara vinka till mig när du känner så att ja, men Gud har sagt en grej till mig. Så jag kommer inte peka ut det alls, men bara för att se lite. Nice, okej, gött. Någon mer. Så alla bara kan fortsätta blunda, fortsätta vi fråga Gud. Nice, okej, grymt. Vänta lite till bara så att det kanske bara kommer som en tanke. Gud säger så här: nej men du är inte feg, du är inte dålig, du är inte kass. Grymt.
här sakerna som ni fick i era tankar, era hjärtan, det är verkligen lögner. Det är inte sant om er. Och Gud har ett bättre ord för dig ikväll. Han har ett bättre namn som han vill ge dig ikväll. Han har en sanning han vill ge till dig och ersätta lögnerna som du har trott på om dig själv. Han vill komma med sanning. Så på samma sätt vi alla bara blunda. Så bara säger vi: Gud, är det något nytt namn du vill ge mig ikväll? Är det någon ny aspekt med min identitet du talar? Finns det bara en sanning, Gud, du vill säga till mig ikväll? Någonting jag inte har trott på mig själv, någonting du vill belysa. Och samma här, alla fortsätter blunda. När du känner att du har fått något, jag kommer inte peka ut, men bara vinka så jag får se lite vad ni upplever i rummet. Grymt, wow. Tack Jesus. Wow, tack Jesus. Det är fantastiskt. Okej, vi tar bara en liten stund och så bara ber vi. Fader himlen, jag tackar dig att du är här. Tack Fader att du avslöjar lögner. Tack Fader att du kommer med sanning. Tack att du kommer att tala identitet över oss. Du talar rättfärdighet, liv och tro över oss. Helige, jag bara vet att du kommer att fylla varan här inne med liv och kraft och kärlek. Och jag bara ber i Jesu namn, varenda lögn får lämna. Varenda lögn som begränsar, håller tillbaka, får gå just nu i Jesu namn. Och Fader, du bara får tala sanning om vilka vi är, vad du tycker om oss, vad du tänker om oss, vad vi har fått genom Jesus. Så här är jag bara välsigna varan här inne. Jesu namn. Vi ska gå in i förbön. Vi ska be för varandra. Jag tror att som kristen har man är helig ande. Bibeln säger det, så du tror det. Inte bara vissa, utan alla. Ingen elitkristna, utan alla kristna. Vi kommer upp för förbön i rödsofforna här. Per sitter och flyttar på sig nu. Och där vill vi jättegärna be för dig. Helt okej att be för bänken också.